För nu har jag tröttnat på den här clownklubben direkt. Är det en ny dag imorgon? Ja, ni kommer vara lika skit! Alltså, tränaren hade ju blivit avrättad. Ta bort VAR, ta bort allt. Men du gillar det här? Nej, men den här situationen är svår. Jag gillar inte det. När vi ser att det är offside, det är 7 meter, 8 meter, 9 meter, 10 meter offside. Mamma! Han provocerar sönder. Alltså, ibland den här visdomen, den brukar jaga dig. Och det brukar alltid vara snabbare än visdomen. Det är äntligen måndag och det betyder såklart fotboll på kant. Och fan, jag måste säga grabbar, jag längtar fan till måndagarna. Vi börjar få en väldigt mysig stund där. Så det går liksom fredag, man tar helg, lördag, söndag. Och så börjar jag verkligen längta till måndag. Jag tycker vi börjar få en skön vibe. Man får också se liksom fina kläder mitt emot en. Förstår du, det är så här, det är alltid... Allt kan hända, allt är möjligt. Har du märkt det med Sean? Om han inte ska sticka ut med skeva åsikter, då ska han sticka ut klädmässigt. Vet du vad, du har stil. Jag ska ge dig det. Fan, jag tycker... Men du har bättre. Jag tycker det. Alltså, det är ju min åsikt. Sorry. Kan inte chatten få rösta? Jag tycker det. Vem har bäst klädstil? Jag tycker jag har en originalstil. Liksom. Jag försöker vara mig själv. Du försöker ju vara filmkaraktärer. Jamie Foxx och sådana grejer. Förstår du? Men in Black 5 ska du spela in här efter. Förstår du? Det där är bland det värsta du kan, alltså det bland det värsta du kan göra mot Sean, det är att gå in i hans klädstil. Han brinner, han ratar honom. Jag har aldrig sagt något. Alltså jag lovar, jag tycker att Sean har skön klädstil. Ja, 100%. Han tog mig till affärer jag aldrig sett i hela mitt liv. Vi fick ut och shoppa en gång. Nej, du har stil. Ja, jag ger dig den. Men ibland kan det vara lite så här, varför? Han ska sticka ut för mycket. Ja, ja. Hur men jag respekterar ut? Det är fint på dig. Tack. Men du ser ut som Jamie Foxx lillebror. I persiska versionen. Okej. Jag håller med dig. Måndagen är skitnice. Det är förlängd helg. Och man får se era fina ansikten. Men har du haft en bra helg annars? Du var på Stora Valla. Jag var på Stora Valla. Jag såg, alltså du vet, Degerfors i Superettan. De är prime Barca. Folk lägger och bona. Folk tar emot dem med klacken. Och det är liksom, alltså det är fröjd att se dem. Det är en fröjd att se dem. Men det var bra. Degerfors kommer upp till Allsvenskan. Så det är kul. Det finns bara ett lag i Sverige och det är Degerfors. Mm. Har du haft en bra helg? Otroligt bra. Alla resultat har gått med mig. Alltså City tappade poäng, Arsenal vann, vi vann, vändes och tappade. Seriefinalen nästa vecka. Jag vill att ni ska komma på den matchen. Ja, men jag såg hans mål riktigt bra. Med fel fot också. Fel fot, alltså bortre krysset är alltid ledigt och du hittade den. Du har alltid varit och bra på det. Och lilla hyllningen till dig med målgesten, va? Han kör Mbappé. Alltså, nej, vänta, vi måste diskutera så. Det är så många som har gått in i mig på det där. Han har gått in i mig med min klädstil, men alltså, ärligt nu. Ja. Vad för sig går i huvudet när du kör det bara hände. När du kör Mbappé målgesten på Vendelsö IP, alltså typ så här borta i Visby. Han är på Visby på en åker. Han gör sitt mål, det är jättesnyggt, alltså jättesnyggt. Men han drar till 35 år gammal, drar han till med en Mbappé. 35. Han drar till med en Mbappé. Jo, alltså det. Men jag trodde det var en hyllning till dig. Ja, men jag vet inte vad. Vad hände? Jag ska väl, det bara kom. Det bara blev så. Det är som den åsikten, de bara kommer. Nej, de är mer stabila. Grundade. Ja, det bara blev så. Men det var jättesnyggt. Och jag har lagt in i kalendern söndag 13.00, jag är där. Sen om Sabri har något annat, till exempel köpa dyra märkeskläder eller göra något annat. Eller, det får vi se. Eller gå på sitt favoritlag AIK. Alltså, ja, det får vi se. Söndag, ja, nej, det hade varit roligt att se. Men jag känner att han har gått så bra. Här får vi se målet. Kolla backen, vad gör han? Nej, det är klass avslut. Alltså, men vänta här, Mårten. Kolla här. Kylian Mbappé. Nej. Fy fan, Burra. Det förstör hela målet. Alltså, det är så fint mål. Du vet, snabbt. Alltså, du tar emot det snabbt och kommer till avslut så snabbt. Men du förstör ju allt. Alltså, det är 10 av 10. Men det blir typ 2 av 10 på målfesten. Alltså, kolla. Kolla, dina lagkamrater blir också chockade. Nej. Alltså, det är ett otroligt avslut. Vadå? Det är helt ärligt. Och nästa helg så möter ni de som ligger etta. Ni behöver vinna. Vi behöver vinna. De vinner serien på kryss. Eller vinst. Och vi behöver vinna. Ja, det är en jävla match. Ja. När var det? Hägerstens IP? Hagsätra IP. 13-0. Hej. Ja, jag är där. Kommer dit. Men om han gör en dålig första halvlek,
Då går vi. Då går vi. Alltså för att jag känner... för ögats skull. Alltså, så här, vi har inte sett en match, han har gått bra hela året. Så kommer vi och så är han dålig. Då kommer jag känna att det här var mitt fel. Så en halvlek, är det dåligt, då går vi. Jag vill verkligen säga en sak. Men jag vet att jag kommer få så mycket skit för jag blandar in Arsenal. Men det känns spontant som att det kan bli en liten choke. Nej. Vändelse är Arsenal, vi City. Är det så? Ja. De har ju lett med 5 poäng med 4 omgångar kvar. Okay, och nu har vi kommit ikapp dem. Okej, okay, men nu skippar vi det här. Vändelsesnacket. Vi måste prata lite riktigt fotboll. Ja, vi släpper det. Jag har i alla fall haft en dunder helg. Det är klart du har haft. Nej, men jag, det började med att jag bindlade Cole Palmer FPL. Monster med 4 mål. Vi kommer gå in på han. Du vet hur glad man blir när man prickar rätt kapten i fantasy. Jag fick 24 poäng total. Sen Liverpool vann och sen AIK. De manglar ju Bayern i derbyt. Så jag, perfekt helg. Och då studsar man ju in här på måndagen. Men jag tänkte att vi, alltså, vi måste börja med Europa League-matchen. Manchester United mot Tottenham. Mm. Vilket det har blivit. Det har blivit ett Europa League. Det är en Europa League match. Jag fattar inte vad han menar för. Jag kampen om Europa League. Det var fan menar. Jag vet inte vad. Jag har kollat igenom körschemat och tittat Europa League. Jag måste bra. Jag ger dig den. Det var bra. Det var Europa League. Det är inte ofta vi ger dig någonting, men vi ger dig den. Det var bra. Tack så mycket. Jag blir alltid så glad också. Har du sett den där smilgropen kommer upp, den där gulliga, den som gör det så charmig, du vet. Ja, nu kommer jag inte vara lika charmig. För nu har jag tröttnat på den här clownklubben direkt. Alltså, det kan inte vara någon United-supporter som fortfarande sitter kvar i den här Ten Hag-båten. Gör man det, då är det som att då är de personer som kliver på Titanic, fast de säger så här, ni vet, några kilometer in kommer vi åka på ett isberg, bara så att ni vet, men klipp på om ni vill. De här United-supporterna som sitter kvar i Ten Hag-båten, de är personer som skulle ha klivit på den här Titanicen då. Förstår du vad jag menar? Ja, vad du säger. 7 poäng, 3 förluster och -3 i målskillnad. Och alltså, de får vecka in och vecka ut. Se på nederlag efter nederlag. Och ändå sitter vissa supportrar där och säger, trust the process. Vilken fucking process! Alltså att bli manglade vecka in och vecka ut, är det process? Att lägga miljoner utan att bli bättre. Miljarder. Är det process? Han är kriminell, den här Ten Hag. Han är en fraud. Och supportrar som tror på Ten Hag. Jag ska berätta exakt vad ni är för personer. Det är som när en bedragare ringer upp dig på telefonen och säger, kan du logga in på ditt bank-ID? Fast han kommer säga så här, hej, jag är en bedragare. Du har lite problem med banken. Kan du logga in på ditt bank-ID? Och du gör det. Så kriminell är han. Sån fraud är han. Brennan Johnson och Tino Werner kommer till Old Trafford och klär av United. Klär av United. Ja, helt. Det är pinsamt. Alltså, det kunde bli 6. Är det inte för Timo Werner så vinner de ju med typ 7-0. Ja. Och det här med, okej, kolla, vi kommer gå in på det där kortet. Det kommer vi göra. Men det såg ut exakt likadant. Alltså det var spel mot ett mål, 11 mot 11 också. Så det är inte som att deras fans kan säga att vi fick rött efter 5 minuter, det var därför. Nej, men det handlar inte om det röda kortet. Nej. Bara Ten Hag går ut, vad sa du till grabbarna? Det är ny dag imorgon. Va? Är det ny dag imorgon? Ja, ni kommer vara lika skit för att du är tränare där. På riktigt alltså. Det kan inte vara supportrar som sitter kvar i den här Ten Hag-båten. Det kan inte vara det längre. Alltså, vilken process ska de trusta? Kan du förklara det för mig? Eller någon United-supporter, övertyga mig om processen. Vad är det för process? Det har gått 2 år nu. Och de har spenderat 600-700 miljoner pund. Eller hur? Och de är ju sämre än när han kom. När han precis hade kommit. Och det han tog över. Jag tycker det alltså. Och han har ju spenderat hur mycket pengar som helst. Bara sådana här grejer. Till exempel för mig blir jag så här. Om du som tränare inte kan se och identifiera talang och vad du behöver i ditt lag. Han värvade Anthony för 100 miljoner istället för Mohamed Kudus för 40. Jo, men han bråkar också med alla stjärnor. Jadon Sancho bråkar med, Ronaldo bråkar med, Rashford bråkar med. Han alltså, är jättelåst. Man måste han är se jättelåst. En röd tråd här. Mm. Ja, han, så fort någon går emot honom. Alltså, har ni sett hans intervju, journalisterna? Det var en journalist som bara, det här är dåligt. Ni pressar uselt. Ni har ingen i er possession. Det är enkelt att läsa av er. Alltså, och han har inget svar. Han skrattar bara. Han bara, jag har vunnit 2 titlar. Men det var ju liksom så här. Om Real hade kommit 8.
och vunnit Copa del Rey. Alltså tränaren hade ju blivit avrättad. Men vet du vad det är? Det är sant. Om Liverpool hade kommit åtta och vunnit Carabao eller FA-cupen. Alltså Klopp hade ju fått sparken. På riktigt? Ja. Jo, han hade fått sparken. Jag lovar att han hade fått sparken. Åtta. Hade de kommit åtta och vunnit Marabou Cup, han hade fått sparken. Efter att han har kommit liksom... Jag ska säga en sak. Med Klopp är det lite annorlunda. Det är en annan typ av sekt. De hade gett han ett år till. Men alltså så här, han hade heller inte gått ut och sagt så här: det är ny dag imorgon. Solen kommer gå upp imorgon också. Och då kommer vi kämpa på träningsanläggningen. Och det kommer bli så bra det här. Ja. Nej. Nu, alltså, någon måtta får det vara. Ja. De kan, och vet du vem den största boven i det här är? Det är den här United, för att jag märker det i England, de blir väldigt påverkade av vissa som så här Arsenal fan TV och så vidare. Mm. Den här Mark Goldbridge, ja. Det enda han gör, han styr brittisk media. Ja. Han är sjuk. Brittisk fotboll. Han sitter, det är han som säger trust the process. Hur mycket cash får han i fickan av Ten Hag och hans agenter? Jag fattar inte. För det är en fraud alltså. Ja. Han är värdelös. Han är en värdelös tränare. Jag säger det. De som sitter kvar i den där båten, de får gärna skicka det till mig och övertyga mig om varför man ska göra det. Men nog om Ten Hag. Jag tycker ändå att vi ska prata om det röda kortet. Och här är min fråga till alla fotbollsorganen. Bruno Fernandes fick ju felaktigt beslut, ett felaktigt rött kort i den här matchen. Ja. Här är min fråga till alla fotbollsorganen. PGMOL, PL, FA. Hur i hela världen kan det bli så här rörigt och otydligt när vi har så mycket teknologi, så mycket diskussion, men ändå känns det som att ingen någonsin vet vad som pågår gällande regeln? Alltså, du vet, jag brukar ju sitta här och säga, ja, men jag kan förstå om man sätter sig i en situation där spelaren får skydda sig, alltså förstå att det finns en risk för det. Men i det här läget, det här är bland det sjukaste jag sett. Han halkar, han tar upp benet, och jag hade kanske 1-2% kunnat förstå om han träffar med dobbarna. Det var ju det man tänkte att domaren såg när det hände. Att han träffar honom med dobbarna, han är högt uppe. Sen ser man reprisen. Och man bara, det är knappt gult. Alltså det är knappt de gult. De har ju så här, i Premier League kör de ju att field decisions ofta ska stå. Exakt. Men här är det ju direkt felaktigt. Och exakt. Direkt avgörande för matchen. Jag förstår att du sitter och säger att matchbilden såg likadan ut. Men ett rött kort och de är match. Så dåliga redan. Det här är ju knas. Men 100%. Så här, jag kan förstå att många som tittar på oss, vi älter ju nästan varje vecka om Premier League och domare. Men minst varje vecka så är ett domarmisstag kopplat till otydlighet. Ja. Vi pratar inte om att han... det är direkt kopplat till otydlighet. Och det är det jag menar med det här, när teknologin finns. Hur kan vi alltid prata om en otydlighet? Jag vill också bara lägga till att det är direkt också kopplat till Premier League. För att du ser inte de här riktigt skeva besluten på det här sättet hända i de andra storligorna. Det är jämnt i Premier League som sånt här händer. Så när Real Madrids match när Llorente fick rött kort när han gjorde ett överfall på Fran Garcia. Det där är ju ett rött kort. Ja, först var det gult och så kollar de om. Och sen exakt, så hur kan man då likställa? För det är ändå, det är samma typer av organ. Ja. Hur kan man likställa det röda med det här röda? Alltså det är ändå samma utfall där de får en spelare utvisad. Ja, för mig är det helt ovärdigt. Jag förstår att det finns... Fotboll är en sport som bygger på tydlighet. Mm. Och det enda vi lämnas varje vecka från Premier League är otydligheten. Alltså, jag känner en ren frustration när jag tittar på den här situationen. För att jag säger, okej, där har vi VAR som ska hjälpa oss. Och varför gör de inte det den här gången? Men de gör det den här gången. Det är det enda jag sitter och tänker på resten av matchen. Även om liksom, det ska sluta 5-6 eller 7-0 till Spurs. Det är den här icke-tydligheten de lämnar mig med. Och det sjuka för mig är, du vet, de är ju så här, alltså Premier League är ju så här, de vill sälja så mycket som möjligt. De vill göra så roliga matcher som möjligt. Det är ju deras mål för att få pengar. Hur kan ni då inte tänka på de här grejerna? För ni förstör ju matchen när ni visar ut honom. Alltså, förstår du? Mm. Hur kan ni... För den här matchen, det var så rolig match. 1-0, det var så hype. Alltså, sen dör den bara vid det röda kortet. Och det röda kortet, det är så här... Om inte det här kan omvändas till ett annat. Till ett gult eller ingenting. Men när ska man, Bruno sa det själv. Men när ska man då gå in och ändra beslut? Då ska man aldrig göra det i så fall. Ta bort VAR. Ta bort allt. För att då ska man ju aldrig, för det här är ett skämt. Alltså, jag tycker knappt det är gult. Vet du vad jag kan bli lite lack på?
Det är när man, när sånt här sker, när saker som är obvious sker. Och så får domare utifrån frågor. Och så ska man alltid skydda. Det är liksom där, att man skyddar varandra hela tiden. Man kan inte bara brösta att han gjorde fel. Så här är det. Det var ju lite samma sak med Kokoreja. När han fick den på armen. Typ hela världens domarkår var så här, nej men det här, vi förstår. För att sen två månader senare gå ut och säga att det var straff. Har det tappar ju trovärdigheten hos oss som kollar. Ja, men du måste släppa EM nu faktiskt. Nej, det var ett bra exempel. Men förstår du vad jag menar? Men man tappar ändå så här, när det gäller allt annat inom fotboll, om det är någon tränare som är dåliga beslut, om det är spelare som presterar dåligt, man bröstar sitt misstag. Men jag tror att det är för att de inte vill alltså utsätta dem för mer. Alltså, så här, de får ju väldigt mycket kritik innan. Det är där jag tror att det är så här. De vill inte utsätta dem för mer. Liksom, så här, för ibland kan det också skada dem om de ska gå ut och förklara. Förstår du vad jag menar? Men då ska man inte göra det kontot där Premier League själva styr och visar alla sekvenser varje vecka. Men för det var ju märkligt att du vet, i ett fall med Trossard, att de gick ut direkt och sa såhär, det var därför han fick alltså man är såhär, om någon har fått en blå tira, man ska lägga is direkt, jag fattar, ibland bara alltså. Men du målar ju in det i ett hörn när du skaffar ett konto och du använder inte kontot när det är jätte weird. Men du nämnde ju innan att Premier League vill göra den här serien till någonting fantastiskt att titta på, spektakulärt och härligt, och om inte domarna kan stå för det, då kan Cole Palmer stå för det. Den här grabben, 4 mål på en halvlek, eller man kan säga 20 minuter om man vill. Det är väl från minut 20 eller minut 15 någonstans fram till minut 20 som han smäller in 4 bollar på lite 4 olika sätt. Och så här, för mig när det kommer till Cole Palmer, det är så här, alla kan se att han är en baller. Han har definitionen av baller. Alltså han har verkligen skillsen, men det som, det är mentaliteten som jag tycker är bäst med Cole Palmer. För att han verkar så obrydd och opåverkad av press. Som jag tycker att vissa andra som har samma stjärnglans som honom, som också ska vara ballers, nutidens ballers, inte har. Han påminner om dåtidens stjärnor för mig. Men jag vet att du vill gå in på honom. Jag vill bara säga klart det här. Sen ska du få säga ditt. Men du vet, för vi hade den diskussionen lite förut om dåtidens stjärnor och nutidens stjärnor. Och tar man då typ Ronaldinho, Neymar och så tar typ Pirlo också, som en annan spelartyp. De hade den där stjärnstatusen där de skapar magi med bollen. Men också känslan av att så här, Ronaldinho kanske obrydd. Ja, men han kunde träna en gång i veckan. Alltså en gång i veckan han kom, och då kanske han hade krökat innan. Men han gjorde ändå, han skapade ändå magi med bollen. Han var lite så Pirlo också. Tror han ens behövde träna? Han skulle ändå gå in och dominera Juventus, Napoli på hemmaplan eller bortaplan. Och Cole Palmer, av alla de här stjärnorna som finns, ta Saka, ta Haaland, ta KDB, ta Bellingham. Palmer har mer den lite gata-auran som de hade. Det här hade är därför de blir gatans favoriter. För att man kan ha igenkänning. Vet du vad? De här bryr sig inte mycket. De är inte så skärpta. De är inte robotar. Det är lite dit jag vill komma. Det är så här, alltså många av dagens stjärnor är lite åt det robothållet. Men Palmer känner jag... Jag skakar verkligen hand på att han är mer... Han är inte Ronald... Inga jämförelser så. Han är inte Neymar eller Ronaldinho. Han är inte nära. Men han är närmare än de andra. Förstår du vad jag menar? Du vet de här dataverktygen när man ser spindlar. Du hade velat ha en... Du hade velat lägga in en gata. Du vet, gata. Där sticker den ut på den sidan. Eller det är det du vill ha. Det är väl alltså, han är bara så watchable. Alltså, du vet, och han bryr sig inte. Men han, du vet när man inte bryr sig, men man är heller inte nonchalant. Förstår du vad jag menar? Mbappé kan ju se, när han inte bryr sig, han ser nonchalant. Man stör sig på Mbappé när han har den där skit i det här. Fattar du vad jag menar? Sen får han bollen och blixtra till. Då blir man blir typ irriterad. Men han har ju den här du vet, lite du vet, Ben Arfa, den typen. Och jag är imponerad. Och det här är ju, vi båda här vill ju bara veta, hur ratar du Palmer? Så här. Eller hur ratade du? För här, ja. Den här, vi ska säga, den här är inte du och jag,
skickat in den här själv. Tycker inte kan Palmer. Jag har pratat i 10 minuter. Ja, vi vill bara läsa jag får prata. Ja, men vi ska bara läsa upp din tweet och skriva. Vad det här. Det är ju rätt sjukt. Kolla, folk lyssnar på det här. Så vi måste bara läsa upp din tweet som var från 2023, 28 oktober. Tycker inte Palmer är något speciellt av det jag sett av honom. Så det här är sjukt, för att grejen är så här, när ni har grejer, jag låter er prata, okej? Men här har ni pratat i 15 minuter. Om en grej som jag vill prata, det är okej, det är inga problem, okej? Jag kan gå in på det ni har sagt. Och så här, man har fel takes ibland. Och det här är en take som jag äger. Jag hade fel. Jag hade fel om honom. Jag såg inte de sakerna som jag uppenbarligen ser idag. Och jag hade fel. Och jag ska säga varför. Jag tycker han är helt otrolig. Och han är en av de mest unika spelarna som jag har sett på riktigt. Och jag överdriver inte när jag säger det. Dels är det hans mentalitet. Och det är inte bara att han är den här gataspelaren, som jag förstår vad du menar. Det är att han är så här, han är helt unfazed av varenda moment. Han är inte, jag tror inte att han är nervös inför matchen. Hade han spelat VM-final för England, han hade skitit i. Det är som en vanlig dag för honom. Och det är sjukt. Och att man går till Guardiola och bara, vet du vad? Jag är för bra för att vara bänkad. Du är ung spelare, du spelar i världens bästa lag. Du går till Guardiola och bara, jag är för bra för att vara bänkad. Sälj mig nu. Han går och blir såld. Och blir Chelseas överlägsna, en av Premier Leagues överlägsna bästa spelare. Och är han bättre än Prime Hazard? Nej, inte än. Han är på väg dit, ska jag säga. Och jag ska se vad som är unikt med honom. Spelare som honom, det brukar antingen vara typ så här, i hans sätt så här, han är ju så här lite öselaktig, du vet, i sina framspelningar och det. Och man brukar vara otrolig i det. Du är en fantastisk framspelare, men du gör inte så mycket mål. Men han är ju en målskytt som är nia. Killen har lika många poäng som Haaland. Förra året gjorde han 30-40 poäng eller vad fan gjorde i Premier League. Han gör 20-25 mål i Premier League varje säsong utan problem. Men han är också den här framspelaren. Och det här är en spelare, jag har inte känt så sen Messi, att när han får bollen i sista tredjedelen, det känns livsfarligt varje gång. När han får bollen, det är så här, oh my god, det här kan bli mål. Och jag har inte känt så med någon. Jag har inte hypat honom förut. Det är många som har sagt, när ska du hypa honom? Så, wow. Det här var ett år sedan du skrev det här. Ja. Vad såg du då? Alltså jag såg en ung spelare som liksom, det hände mycket när han fick bollen. Det blev målchanser, men jag var så här, jag vet inte. Jag bara så här, nej, men det här är någonting som kommer fasa ut. Det är bara en period. Det var så jag kände. Förstår du? Mm. Jag var så här, det här kommer inte, han kommer inte bibolla där. Han har bara bra form. Men alltså jag tycker typ så här, om man tar typ Saka som ett bra exempel emot. Nej. Så här, det är ju verkligen känslan att Palmer har, han har en så mycket högre höjd. Saka och Palmer är dåliga jämförelser, tycker jag. Jag tycker han ska jämföras med Foden. De får ju den, de får ju den statusen ändå. Du förstår vad jag menar. Det är ja, Starboys i Premier League. Exakt. Förstår du? Chelsea, Starboy. Jag fattar vad du menar. Och Saka är bra på mycket annat, såklart. Men du vet att det finns någon höjd i Palmer som liksom inte... Offensivt. Att det är så här, det är det där frisparksmålet. Det är framspelningarna. Det är mycket... Men jag är inte i båten av att han är som Prime Hazard, men han kan mycket väl bli. Då kan han bli en av, om han fortsätter så här, då kan han jag kommer inte gå om Lampard som var en av de bästa han har gjort mest mål som mittfältare i hela Premier Leagues historia i princip, och Chelsea. Men han är på god väg. Ja. Men lite känsla med Chelsea, och jag fattar så här, det är kanske bara vi som slänger oss mord som gata och så där, men det man menar är ju att de är inte så insatta i ett system, förstår du? De kommer inte från ett kollektiv, utan de kommer från individualism. Och det känns ju med Chelsea. När Jadon Sancho, Madueke och Palmer är på humör, de känns unstoppable. Men det är det roligaste laget i Premier League just nu. Alltså det är så här, 4-2, 5-4. Om det går emot dem, då kommer den här... Den här orten väntar, det var ditt fel. Nej, du Jeff. Det känns som att när den kommer, det är bara okej. Alltså, förstår ni lite vad jag menar? Om de är dåliga, då, alltså. Men jag är ju faktiskt chockad. Det var inte allt för länge sedan vi satt här och sa att de får plats med hela truppen i en stor... Om vi är inne på Titanic, de skulle kunna fylla hela Titanic eftersom att de har en stor trupp. Och nu plötsligt så är de i ändå toppen. De är där, sakta men säkert. Maresca har lyckats göra någonting. Kolla, ja, säg. Ja, jag säger bara så här, hej, jag utifrån, jag tycker det här är skitroligt. Alltså, sen deras ballers där bak,
De kan vi diskutera till ett annat program. Ja, de är alkoholister. Oh shit. Alltså, de är också, för de är samma, alltså ni måste förstå. Ja. Där har du också individuell, det är inte heller strukturen och kollektiv. Det är också, alltså det är the street players, alltså Colville och de här, alltså, och shit vad de måste liksom alltså de måste borsta skiten under skorna. Innan vi släpper hela Cole Palmer och när så det var ju efter den matchen så dök det upp väldigt mycket så här, City måste ångra att de sålde Palmer, jag la också upp det, du vet, vi var ju där på Etihad, du och jag, shoutout till nya Expect som vi var där med, då hängde ju Palmers tröja kvar i Manchester Citys omklädningsrum, inte i omklädningsrummet, men du vet där de har sina massagebänkar, där hängde ju Cole Palmers tröja kvar, det är ändå rätt sjukt att den har hängt där under så lång tid. Vi var där i mars va, i år. Det var i maj. Det var där när säsongen var slut. Allt har den funnits på ett sätt under hela säsongen. Det var ju precis efter West Ham-matchen. Fan vad man... Jag gjorde en liten lista. Lattelig honom, kunde inte hålla sig. Nej, men jag gjorde en liten lista på... Jag gjorde en liten lista på spelare som kanske klubbar har ångrat att de sålt. Sen får alla, om ni har någon annan shout, sen får gärna tittarna, ni får kommentera om ni inte har kommit på någon. Men jag började med, det är två Chelsea. Först är det Kevin De Bruyne. De lånar ut han till Genk och sen till Werder Bremen. Och sen så säljer de honom till Wolfsburg. Efter tre eller fyra år, då återvänder han till Premier League. Och alla vet ju vilket monster och vilket kaos och vilken succé han har gjort. Jag känner bara, där måste Chelsea ångra sig rejält. Ja. Sen har vi Chelsea igen med Salah. De lånar ut han till Fiorentina. Bra. Vadå? Bra lista. Ja, nej, men, de lånar ut han till Fiorentina. Sen blir han utlånad till Roma och sen ser det vara såld till Roma. Och han är också borta 3-4 år innan han återvänder till Premier League. Och liksom är kaos. Alltså han gör kaos. Han gör verkligen kaos. Men en av de värre, alltså där man verkligen måste ångra sig, det är Barcelona med Luis Suarez. Efter 147 mål på 191 matcher för Barcelona så säljer de honom till Atletico Madrid och han går och vinner ligan direkt med Atletico Madrid. Kommer inte typ ett eller två i skytteligan också? Två eller ett i skytteligan. Alltså jag fattar att de kanske hade annat, men det måste svida så mycket efter så många mål. Och för mig, det blir så här märkligt när du har en sån här spelare, när du vet vilken kvalitet han har, även om man är lite på väg ner. Hur kan man sälja honom till en konkurrent på det sättet? Ja. Och du vet, för att han sen ska sänka dig. Otroligt, han vinner La Liga med Atletico Madrid. Har du sett en video när han sitter ner på gräsmattan efter och han ringer typ sina barn och bara gråter? Ja, det är mäktigt. Det är en av de mäktigaste videorna jag har sett en fotbollsspelare reagera på. För att hela den här Barcelona-haverit, han går dit, han vinner typ skytteligan. Han ville ju inte vinner lämna ligan. Ja, nej, den där är... Har du någonting bättre än det här? Nej, det var de tre jag hade. Man kan leta vidare med det. I Chelsea och Salah och så vidare, det är så mycket rullians på spelare och de har bra spelare på de positionerna. Men det var ändå ett öga att de inte kunde se vad som kunde bli. Mm. Och det måste ändå svida när de kommer tillbaka till Premier League och blir Premier Leagues bästa spelare, båda två. KDB och Salah, det är no doubt med liksom vad Haaland är på väg till och kanske Harry Kane, vad han var. Det är de bästa spelarna i Premier League sen dess. Liksom, så de måste ändå svida. Men den här med Suarez var ändå i så pass närtid att det var så här. De bara står där och bara, han var skytteligan. och vi tog bort den för att vi trodde att han var på väg neråt. Alltså förstår du? Ja, det är otroligt. Det måste svida. Vi får väl lägga till en spelare i dålig försäljning. Och det här kommer kanske vara lite kontroversiellt. Cristiano Ronaldo till Real Madrid var en usel försäljning enligt mig. För att de sålde honom när han var inte i sin prime. Han hade inte vunnit världens, men det vi såg Real hade vi inte sett i United. Men jag tycker de fick för lite pengar för honom. Jag tycker det. Trots för den tiden och allting. Jag tycker med tanke på hur stor han var typ den populäraste fotbollsspelaren i världen. Ni fick honom för typ 90 miljoner, 95 miljoner euro eller vad det var. Jag tycker det var för billigt. Jag tycker det. För att ni fick honom, ni fick hans prime i 10 år. Själv ville gå. Men vad spelar du har kontrakt. Vad fan, jag beskytt. Okej, du vill gå. Okej. Den här är jätteintressant, hela den här diskussionen. För jag vill höra vad om tittarna har någonting att kontra med. För att de här tre du säger. De är otroliga. Jag sitter, hjärnkontoret går igång här. Jag kan inte komma på något som är bättre än de här tre. Nej, men tittarna brukar vara bra på det där. Men jag tog en av de tre
För det låg liksom i minnet. Ja, men det var bra. Nära, men på tal om Atletico Madrid idag. Det var ju ett derby mot Real Madrid. Och vilken shit show till match. Väldigt trevligt. Det var inte den... Han älskar sådär. Han älskar det. Han älskar Sunday League. Alltså, det älskade... alltså matchen krig. I sig var ju... Du kan inte säga att det var... Första halvlek var urusel. Men andra halvlek då kördes ju ordentligt. Men du är ju den här nya personen. Du vill bara se liksom korta insparkar. Spela bakifrån fina. Jag vill se lite kamp. Jag vill se lite jidder. Jag vill se lite... Det där är... Det är ju en shit show den här matchen. Och den har ju väldigt mycket. Ja. Men... och jag måste första grejen, shoutout till huvuddomaren som står där. Det är den bästa insatsen, eller en av de bästa insatserna som jag sett i den här typen av dignitet av match. Mm. Alltså han är väldigt snabb i sina beslut och korrekt. Ja. Snabb och korrekt och tydlig. Jag gillade det. Han lät kampen gå, men han var jävla snabb och korrekt och tydlig. Du vet, från att man har sett den där shitshowen på Old Trafford till det här, så blev jag så här, wow. Och sen måste jag, innan jag fortsätter, shoutout till La Ligas kameravinklar och nya kameror. My God! Det känns som att jag är där! Ja, jag säger till er, när ni säger till mig så här, produkterna av Premier League, ni är inte... När La Liga börjar gå. De börjar gå om, alltså. Det är som att man är inne i matchen. Det enda som var nice från Premier League, det var faktiskt när man fick se Gordon straff. Alltså, har ni sett det? Det känns som att man spelar FIFA. Jag satt där bara, vänster. Det är rakt bak. De här kameravinklarna är otroliga. Nej, de här är alltså, det är fantastiskt, för det är verkligen så här, det är som att man är där. Ja. Alltså, det är otroligt. Det den där touchen, du vet, när de filmar någon nära, då blir det där porträttbilden, det blir lite blurry bak. Vet vad jag försökte göra? Lägg på någon skön låt, alltså, då är det som att det är världens banger. Jag hade på den så här, min tjej satt och jobbade bredvid, och så jag bara, ser du inte liksom hur det känns som att man är här? Hon bara, jo. Jag bara, vi borde köpa ännu större tv. Hon bara, aldrig. Jag försökte ställa jobba lite. Vad tycker du? Det passar inte hennes inredning redan, du vet. Jag försökte jobba lite. Det är skitbra. Det är skitäckligt. Ser du inte? Vi borde köpa det. Så men det som var, det som många ifrågasatt är ju inte huvuddomarens beteende, det är linjedomarens beteende vid Atletico Madrids 1-1 mål då Correa är på snudd till offside, väldigt svårt att avgöra om han är det eller inte. Han gör mål, bollen går in i mål, och precis då lyfter linjedomaren upp flaggan för offside, trots att direktiven är väldigt tydliga. Du ska inte lyfta på din flagga om inte du är 100% säker på, eller 99, att det är offside. Mm. Då ska du hålla nere flaggan och låta VAR sköta jobbet. Här lyfter han på flaggan. Correa stannar upp i sitt firande. Det blir tyst på läktarna. Man blir deppig. Man tror att det är offside. Då går de över till VAR. Mm. Som sen kontrollerar det här. Och det visar sig att han är onside. Målet står. Vad är dina tankar? För att när vi diskuterar här utanför, så tycker du att han gjorde rätt, den här linjedomaren? Nej, men Martin Låslund lade ut en tweet där han tyckte att det var för jävligt och att domaren var köpt. Så jag reagerade på två saker. Ja, han köper lite pluspoäng där för att man går in i Real Madrid. Han lägger lite krydda. Det har lite varit lite kontroversiellt senaste tiderna. Exakt. Man plockar pluspoäng när man säger att domaren är korrupt. Han kryddar lite. Och då gick jag igång på det. Alltså, jag tycker inte det är så farligt, för jag har läst det här på så många plattformar, att hur kan han dra upp flaggan? Alltså, det påverkar, jag hade hållit med om det var så att han lyfter flaggan och att det påverkar situationen. Ja, att han inte får köra klart. Ja, men ingen spelare, ingen på plan noterade att han lyfte upp flaggan förrän målet hade gjorts efteråt. Förstår du? Så det jag köper, det du säger, det är att firandet togs bort. Det håller jag med om. Men själva situationen spelade start. Jo, han lyfter flaggan också när situationen är klar. Ja, men direktiv... det är ju inte fel. Jag tycker inte det är fel. Alltså, direktiven är att han ska lyfta den om han är säker på att det är offside. Har du sett det här målet? Ja, jag har sett det. Det är helt omöjligt att han kan ens tro att det är offside. Direktiven är väl att det är samma som om han tycker att det är offside, då ska han efter situationen i slut dra upp sin flagga. Ja. Och sen ska VAR ändra om det inte är offside. Det är typ det han gör. Han kan inte tro att det här Sabrina, är offside. Han kanske tror det. Det går väldigt kanske snabbt. Tror det. Och jag blir också lagt på känslan. Du blir lagt på känslan. Du vill att han ska fira, att de ska göra sin TV-pucks hög och att det ska bli målras. Det är det du vill ha. Sabrina. Men du gillar det här. Nej, men den här situationen är svår. Jag gillar inte det. Det är inte en svår situation. Han måste ha koll på bollen. Rudiger går upp samtidigt som han blir helt ren. Alltså, det går snabbt. Men varför ska han ta upp flaggan då? Om du är lite osäker. Precis, du är osäker när du pratar.
Håll bara ner den och låt det vara. Göra. Varför ska han upp med flaggan? Ge mig en bra anledning till. Han tycker kan tjäna jättemycket på bara inte säga någonting. Är det millimeter? För vet du vad? Är det millimeter offside? Mm. Du kommer ingen blame honom för det att han inte tog upp flaggan. Jo, jag köper det du säger. För nu inte, här, om han är två meter offside, då blir det här läget. I det här läget som du säger, jag köper det för det var så tight. Men hur många gånger har vi inte suttit och kollat på matcher när vi ser att det är offside? Det är 7 meter, 8 meter, 9 meter, 10 meter offside. De har tagit upp. De spelar klar situationen. De gör lite, de passar bollen. Det blir mål, det blir hörna. Och det är offside. Du kan inte blanda äpplen och päron. Nej, för jag tror att domaren tycker att den är solklar. Ja. Jag tror att han tycker det. Nej. Han tycker det. Du kan inte. Där gör han misstag. Men varför? För att han, Rudiger, försöker ställa honom offside och han blir helt ren. Men i sådana lägen blir vissa domare det går så ser snabbt. Det ut som offside. Ja. Det ser ut som offside. Men vänta nu. Du kan omöjligt nu säga att han ser den här situationen, precis som du beskriver, Rudiger försöker hoppa upp, Korea hoppar precis ner, och säga att han verkligen tror, och är övertygad om att det här är tillräckligt mycket offside för att han ska upp med flaggan. Alltså, okej, om han är 2 meter offside, 3 meter, som du förklarar situationer som händer i många matcher, och man lyfter inte, och man tänker såhär, vad fan är det här? Alltså, min blinda granne kunde se att det här var offside. Du vet, men i den här situationen, förlåt, jag köper inte, vi kommer inte komma fram till någonting. Jag köper inte att han lyfter på flaggan. Nej, jag gör anledningen till att jag drog den referensen var för att du sa till mig att vad ska han göra? Hålla ner den bara. Ja, han vinner ingenting på att dra upp flaggan. Jag hade hållit där med dig helt till 100% om det var så att när han lyfter den, att det påverkade situationen. Ja. Det påverkade inte situationen, okay, och därför tycker jag inte att det gör någonting. Men får jag fastna på en sak på Korea? Om jag säger liksom de världens bästa inhoppare, vad tänker ni på då? Alltså, är det någon spelare som ni tänker på direkt? Alltså bara historiskt, alltså genom tiden. Ja, Ole Gunnar Solskjær. Exakt, det är den man tänker på. Bayern München, han kommer in och hjälper. Är det någon annan ni tänker på? I dagens fotboll? Ja, men historiskt också. Origi. Världens bästa inhoppare. Han var otrolig i Liverpool. Han var otrolig. Faktiskt. Otrolig inhoppare. Vilken gubbe. Kom alltid in och förändra. Korea är La Ligas bästa inhoppare genom tiderna. Och jag försökte kolla upp lite fakta på alla andra ligor, men jag kunde inte riktigt hitta. Men han har gjort 23 mål när han har hoppat in de senaste 10 säsongerna i La Liga. 23 mål. Den spelaren som kommer närmst honom historiskt är på 17. Vem är det? Det vet jag inte, men det var på 17. Mm. Alltså i La Liga. Då tänker jag att Korea är världens bästa inhoppare, kanske genom tiderna, alla ligor. Ja, jag har svårt att bara kontra. Alltså, någon som kikar på det här får gärna kontra, för de här kan allt. Mm. Det är deras värld och vi lever i det. Alltså, de har koll, så de får gärna komma in med input här. Men när det slog mig att han har gjort 23 mål genom att hoppa in, jag hade kokat om inte jag fick starta. Alltså mer regelbundet. Ja, men alltså, jag hade kokat. Du är impact player. Du är impact player. Du har gjort 23 mål när du kommer in genom dina år. Men han levererar inte lika mycket när han startar. Men rubrikerna efter den här matchen handlade ju mångt och mycket om de inkastade föremålen som ledde till ett break i spelet. Ett break som verkligen i det här fallet gynnade Atletico Madrid. Så alltså jag ställer mig frågan, var det inte så jävla korkat av Courtois att uppmärksamma domaren både 1, 2 och 3 gånger att det hade kastats in saker? För det var inga bangers eller bengaler som kastades in så att liksom någon domarkommitté kommer in och uppmärksammar domaren på att det låter, det sprängs, så här, vi måste avbryta matchen. Utan det är Courtois. Och alltså så här, jag vet att det är din målvakt, förlåt. Men hur dum i huvudet är den här personen? Jag vet. Han är målvakternas Messi. Han är bäst i världen. Men han har fan inte alla hästar hemma. Alltså så här, målvakternas Messi. Men jag fattar vad du menar. Han är ju bäst i världen. Säg en bättre målvakt än Courtois. Alisson. Nej. Courtois är bäst. Sluta och försöka smeka honom medhårs. Målvakternas Messi. Kom igen. Han är bäst. Målvakternas Messi. Han är bäst. Är han bäst genom tiderna?
Va? Målvakternas Messi. Ja, men nu i alla fall. Men målvakt, bror. Han är bäst. Det finns ingen bättre målvakt i hela världen. Han har typ varit bästa målvakten alltså, i hela världen de senaste fyra åren. Skulle jag spela en Champions League-final, EM-final, VM-final, sett mig bara i vilken situation. Bara för att han räddade Manes lilla skott i finalen. Nej, jag tycker att han är bäst. Det finns en anledning till att Ancelotti, han hade honom borta hela säsongen. Och sen var han frisk till finalen. Han kastade in honom. Ja. Men, det finns men så här, vi ska, det är inte den och diskussionen. Och också den anledningen. Det är inte den diskussionen vi ska komma in på. Men så här, vi... Alltså så här, jag tycker att han har, alltså spelarna har ett ansvar. Jag förstår att han står där, han blir häcklad av Atleticos publik. Men du hade varit helt fine med att de kastade in knivar och... Nej men lyssna, låt mig förklara. Jag får igång här. Nej, men lyssna. Det finns två olika typer av ansvar här, Sean. Alltså du har ansvar som spelare och sen, jag förstår, publiken har stått där, de har häcklat han och skrikit, de har sjungit ramsor, han är gammal Atletico-målvakt, fine. Men... När Real Madrid gör 1-0, det första han gör är ju, han står ganska utanför straffområdet, han vänder sig om, han löper liksom, han vet att det är Ultra som sitter där och kör FAMA! Han provocerar sönder. Då, för mig så har man ändå ett litet ansvar som spelare här att liksom inte göra, att inte provocera dem ännu mer. För att publik är som de är, de har ett ansvar. Men som spelare har ändå ett ansvar att liksom så här, och det sa Diego Simeone efter också. Han bara, Courtois jättebra, sådär, all cred. Men han har också ett ansvar här. Alltså det han gör vid 1-0-målet, han rättfärdigar inte att det kastas in saker. Men han vill ändå påpeka att, ej Courtois, du har också ett ansvar här. När du hetsar mot publiken så här. Men jag har ju spelat där. Va? Han har ju spelat där. Han har ju också spelat där. Det var ju dock men hade du tyckt samma sak om dina gubbar i AIK när de vände sig om mot Bayern-klacken och firade vid slutsignal och någon kastade en bengal i ansiktet på någon? Men det här är ingen bengal i ansiktet. Nej, men det var ändå en kniv. Nej, men alltså det så här... Det spelar ingen roll vem. Det var tändare. Det var en kniv som var i påsen. Nej, men alltså, spelare har ett... Du får säga vad du vill. Jag tycker att spelare har ett annat ansvar än vad publiken har. Men jag funderade lite kring det här. Jag funderade lite kring inkastade föremål. För att Courtois... Ännu en grej som gör att han är så dum här, tycker jag. Det är att... Real Madrid har kontroll på matchen när de här grejerna kastas in. Och det är inte en banger eller bengal, vilket är obligatoriskt break. Utan han uppmärksammar domaren 1, 2, 3 gånger. Till slut ringer domaren fram till honom och säger, ja men okej, vad är det här? Okej, vad vill du göra? Vill du ta ett avbrott i matchen? Han bara, ja. Känner vi inte säkert på att stå här. Matchen avbryts. Diego Simeone, Koke, de går ut och pratar med fansen, kommer tillbaka, kommer ut, helt annan matchbild. Mm. Atletico tar över matchen. Mm. Och jag som var på AIK-derbyt, AIK och Hammarby här senast, då är det så här, första halvlek, AIK dominerar, Bayern kommer inte, deras matchplan funkar inte, Kim Hellberg, Besara, de går in i paus, de ändrar mycket, kommer ut och faktiskt får AIK och ser väldigt dålig ut, får AIK rensa, AIK får inte igång spelet. Då kastas det in en banger. Och som jag har förstått det så kom den från Bayerns sida. Nu får alla ursäkta om det inte var så, men så uppfattade jag det. Det blir avbrott. AIK går in, gör två byten, förändrar matchen. Som i slutändan avgör den här matchen. Och jag säger inte att Bayern kanske hade gjort mål eller någonting annat, men det... Om du har momentum. Mm. Minns ni på Joel när Piqué tog upp den här och han tar den från kastan, nej, vi håller på att vinna, skit i det där. Det är vi som har kontroll. Vi har momentumet. Det är det. Nej, jag fattar du? Och jag tycker Courtois är så dum här. Jag köper jättebra argument. Alltså, jättebra. För att har du momentum, då är avbrott dåligt för dig. Ja. Oavsett hemma borta, spelar ingen roll. Har du momentum ska du inte få avbrott. Och jag säger inte så här, jag kan inte, jag säger inte att så här, jag förstår, alltså publik som kastar in saker, det får stå för dem. Men så här, och jag förstår, ligger under ett derby med 4-0, du vill förstöra matchen. Du, så här, men du vet, när ditt lag har vänt ett momentum och är så här, de skapar tryck. Och du gör, inte att det Nordfeldt lägger sig ner och tar sig för ljumsken eller någon annan målvakt. Eller du vet, att du som lagets egna supporter gör det, det kan jag bara tycka är så här, lite korkat. Mm. För nu såg jag två matcher, två derbyn. Där det avgörs på ett break. Det var bara därför jag kände att det var läge att ta upp det. Mm. För att jag tycker AIK går ut sen. Och du vet, jag tror inte, om jag ska veta ärligt. Jag tror absolut inte att han hade gjort två byten. Och satt in Gudetti med Pittas i det där fallet. Om bara matchen hade gått.
Jag tror inte han hade gjort de bytena. Nu gjorde han det, Gudetti avgör. Mm. Förstår du vad jag menar? Och här också. De tar över matchen Atletico Madrid. Nej, alltså... Ja, jag ska ge en sak. Alltså, ibland, den här visdomen, den brukar jaga dig. Och det brukar alltid vara snabbare än visdomen. Men den här gången så catchar den dig. Den catchade dig fint. Du vet inte vad. Okej, okay, man is back. Va? Hoppas det är hemskt. Det är hemskt. Nej, han är grov. Han är för grov. Han är jättegrov. Ja. Han gjorde det till helt jävla. Jo. Faktiskt. Visdomen försöker catcha dig, men du är alltid skitsnabb. Ska killen som säger så här. När den här stenen, när jag lagt den under min kudde och min tjej sover till höger och jag till vänster, då... Ska killen göra oss dumma här? Varför kan du inte bara ge honom softa flowers? Han är sårad för någon kallar han hipster på Soravalla. Men vi går vidare. Jag är ju inte en hipster. Jag blir inte ledsen. Jag håller inte med. Men du verkade bli ledsen över det. Om jag säger så här. Ja. Om jag säger så här till dig. Ja. Jag vet att han kanske inte jag vet inte vad han tycker. Men om vi säger att Thiago Motta är en av världens bästa tränare inom 5 år. Vad säger du då? Både ja och nej. Nej. Du vill ta bort Pep i processen. Om jag får ta bort Pep härifrån, ja, men om då säger du tar tränarna som är on the way up, Xabi Alonso och så vidare. Ja. Han är där. Ja, det är där. Alltså så här, för de som inte har koll på det, så Mr. Motta, han slog klubbrekord och jag tror också till och med att det är ett Serie A-rekord i helgen när han höll sin 6:e nolla på de inledande 6 matcherna i Serie A. Något som ingen annan Juve-tränare eller någon annan tränare i Serie A har lyckats med. Och det är inte hela sanningen. För att han har släppt in 2,2 i XG totalt. På de här, totalt på de här 6 matcherna. Hans målvakter, enligt Fotbob, har gjort 9 räddningar. Och då har Perin stått 3 och den andra har stått 3. Så 9 skott på mål på de här matcherna. Och alltså så här... För kontext, bara innan för kontext, United släppte till över 5 på en match igår. Alltså, det är väldigt lite. 2,2. Det är helt sjukt faktiskt. 2,2. Alltså, det är Fiorentina eller Empoli som ligger 2 på 7,2. Men så här, när jag läste det här, så här det är någonting med det här rekordet som gör någonting med mig. För att så här, Italien, du ska inte slå rekord i antal mål. Du ska inte slå rekord i gula kort. Du ska inte slå rekord i vad bäst på svassa situationer. Eller du ska slå rekord på ta med fan hållna nollor i Italien. Det är fan hur bra det kan bli. Det är hatten av, va? Det är hatten av. Alltså, så det vill jag ändå ge Motta. Du slog jag tycker att det här är så ett skönt rekord att slå. Han har varit tränare. Hur länge har han varit tränare? 3 år? Ja. Eller 5 år. 2019 gjorde han första Genoa. De kraschade och sen gick han vidare till Spezia. Ja, 5 år. Får jag bara lägga till varför jag tycker det här, om man ur ett analytiskt perspektiv, varför det här är imponerande. Han är ju en sån här tränare där mittbackarna blir vänsterytrar. Vänsterytrarna blir mittbackar när de har bollen. Mm. Alltså han byter ju position med alla. Och att ändå ha släppt in 0 mål trots det är jävligt imponerande. För att jag tycker ändå hans sätt att approacha matcher är väldigt riskabelt ur den synvinkeln. Alltså, så här, tappar du bollen när dina yttrar är mittbackar? Alltså kom igen. Ja, men alltså så här, grejen att han sätter sin spelfilosofi. Och så här, jag är först med att sträcka upp handen och säga att herregud, vad tråkiga matcher Juventus kan spela. Alltså det var inne efter första matchen. Och det är inte bara bra under Terror Allegri, Terrorball, som Allegri spelade. Men jag måste ändå ge en liten skillnad till, jag måste ge en liten skillnad till, mellan Allegri och Motta. Det är så här, när Allegri spelade 0-0 eller nollan, alltså då fick vi se, ibland hade han under 40% bollinnehav i en match. 40? Nej, man hade 40. Han hade under 20 mot Fiorentina hemma, ja. Tror jag förra året. Nej, men alltså, han parkerar bussen. Alltså, så här, man fick se tråkiga matcher med Allegri. Men Motta, han har ju possession. Och så här, han har fortfarande svårt mot lag som spelar lågt och defensivt genom att göra mål. Men jag tror liksom att det kommer. Han har fått allt han har pekat på. Nico Gonzalez, Thuram, Cooper Miners. Han förstår också. Det. Och det är ändå kul i den här matchen. Han bänkar Locatelli och Douglas Luiz och spelas med McKenna och vad heter han? Fagioli eller vad han heter. Så här, han bänkar ändå stjärnorna. Och så, här. Så jag vill bara ge skönt rekord. Och jag tror att han, när han får fortsätta bygga det här Juventus,
Jag tror dock att han kommer gå från Juventus innan de har blivit det här nya Inter som vinner hela tiden. Jag tror det. Jag tror något annat topplag kommer ta honom. Tror du det? Men jag tror att inom 5 år så kommer vi prata han som en av de bästa. Alltså Inter har inte vunnit så mycket. Va? Nej. De har inte vunnit 4 Serie A-titlar i rad. Nej, men, men de har varit lite överlägsna. Men kan vi inte bara fastna lite där? Napoli då, efter att de torskar den första matchen mot Hellas Verona med 3-0. Fem raka har de gjort 11 mål på 6 matcher. Mm. Vad är det som sker här? Alltså det är det här har vi det är Serie A, det är jämnt. Jätteintressant. Jämt, ja. Jätteintressant ligastart i Serie A. Men för vi har ju inne på tränare. Och när man snackar om bra tränare, alltså det är klart att det finns jättemycket bra tränare, men när man snackar om de bästa tränarna ändå genom all time, det är de som lämnar ett legacy, eller hur? Mm. Jag har en bild på Pep Guardiola. Och hans... Har vi den relationen? Alltså bara... Alltså när man ser det här på svart och vitt. Mm. Det är det här som för mig avgör om en tränare är alltså så bra, bra. Och det här är lite... Ja, det är inte De Serbi vi ser där. Det är inte De Serbi. Däremot har vi Maresca som vi snackar om. De Serbi har, vi har Arteta. Men vi har också Ten Hag. Ja, men det, hur mycket tror ni att han vill få bort Ten Hag från den här filmen? Det här är intressant. Vill du veta en sak? Ten Hag är den enda av de här tränarna som han har aldrig sagt något gott ord om. Va? Ja, Pep har aldrig hyllat Ten Hag i intervjuer och sånt. Han aldrig? Nej, han är den enda tränaren av de här som han inte har sagt, ja men han är jävligt duktig. Men jag tänker när Luis Enrique... Ja, det där är jättesjukt. Alltså, jättesjukt. Ja. Men Luis Enrique, vad hade han? Barcelonas reserver när... Ja, exakt. Men det var kanske under en tid när Pep revolutionerade Barcelona lite, och, eller? Men, ja, exakt. Han förändrade väl hela Masia. Det var bara vi fastnade på, att när vi snackar om Motta, han är väl en av 5 som man snackar om. Man snackar om Arteta, man snackar om Vincent Kompany, Xabi Alonso. Och man snackar om Maresca lite grann nu, att Chelsea går bra. 4 av 5 är under Peps paraply. Mm. Och det för mig är... Det är läggas. Men en och håller på att gå, man, alltså, får jag bara... det där för en mig... Är nu på väg att gå, man, va? Ja. Det kommer. Nej. Men om man jämför det här med Sir Alex coaching tree. Wayne Rooney och Plymouth med 2 vinster. Vi har liksom, vad heter han nu? Gary Neville i Valencia. Det var ju typ 10 år sedan. Vi har liksom, du går ju horribelt på hans. Nej, men du har ju också, vad heter han? Carrick. Ja, nej, men Carrick faktiskt. Han är den, okay, han är den enda som är. Men Sir Alex son tränar ju Peterborough. Där har vi ju 2 Degerfors-spelare nu. Oscar Wallin som har gått dit, och så Gurra Lindgren som ska dit. Så wow, då får man se. Han måste bara fixa en bättre målgest. Men ni vet vad som gäller i veckan, va? Bara som är tillbaka. Vad vi har haft en veckas uppehåll ifrån, va? Mm. Det är dags. The champions. Jag tror att om du och jag hade ställt upp i Idol så hade jag... Kan vi inte göra en gång till för alla United-supportrar där ute? Ja. The champions. Dock vill ju vår redaktör Tomislav hävda att Europa League-hymnen är så jävla mycket fetare. Och det är för mig ibland. Han har sagt mycket ändå så här. Kontroversiellt och sjukt. Men det är bland det sjukaste. För han fattar inte, det är själva känslan man pratar om, inte melodin. Nej. Alltså Swedish House Mafia hade kunnat göra melodi i Europa League. Och det jag hade fortfarande sagt, det slår inte känslan av Champions League. Det finns inte något bättre. Men vi har med våra vänner hos Expect tagit ut spel igen. Och förra gången satte vi 2-2. Okej? Okay? Du. Nej, men jag säger ändå vi. Och nu har vi skrivit till dem igen. De har svarat oss. Men man såg att det stod så här, ny expect skriver, tog bort. Skriver, tog bort. De var rädda. Det är inte bra. Okej, de bara, grabbarna har ett bett. Kvartsamtal! Från ingenstans, vi fick ju en ny användare in i gruppchatten. Hon kom från Malta. Huvudkontoret loggade in. Jag tänkte, ej. De har lyssnat, aktiekursen gick ner sedan. Vad har ni för bett nu? Nej, så vi vill inte så här, ta skruvarna ut för mycket. Utan vi vill ju jobba vår grabb, Gyökeres, igen. Mm. Förra gången fick vi nice odds. Men då kanske huvudoddset var lite för högt. Mm. Han kanske skulle stått i typ 1,80 eller något sånt där på hemmaplan liksom. Men vi har boostat oddset på vår grabb, Gyökeres, igen. Från 2,16 till 3,50. Samma regler gäller här. Det finns, man kan bara lägga 150 kronor till exempel. Och det finns x antal liksom...
bett att göra. Det är inte oändligt, men det är fortfarande, det är fortfarande grejer. Ja. 350, det är brutalt. Mot PSV borta. Ja, men det är bra. Du har man inte sett deras backlinje. Nej. Och vad han kan göra. Ja. Va? Nej, de var inte heller beredda. Vi snackade om det här taket. Det här med outside, de var inte heller beredda på fotboll på kant. Nej, nej, alltså, det sprängde. De var inte beredda. Det sprängde. Från ingenstans, taket var nått. Nej, men det var de så här. Men du vet om du öppnar ett pannkakställe. De bara, vi öppnar till 22. Men pannkakorna är slut klockan 5. Det var så. Det var exakt. Alltså, folk kom och bara, jag slutar jobba. Pannkakorna är slut. Det var så det var. Och så kommer det bli den här gången också. Ja, så är det. När Gekeri smäller in den. Så fan, stort tack till Ny Expect som är med och möjliggör fotboll på kant. Vill ha in en liten specialare också. Jag var tvungen att lägga in en specialare. Och här har de också blåst på lite. Eftersom förra gången så hade vi tisdagens matcher över 20,5 mål. Det Expect inte hade räknat med var ju att Bayern München skulle stå för 11 av dem. De bara såg mål. De bara, nej. Det blir 30. För de ser City mot Slovan Bratislava. De ser Håland jagar rekord. De löser 10 själva. De löser 10 själva. Så 30 är ändå bra. Jag köper det. Hur dåliga de är. Va? Alltså, de är så dåliga. Celtic gjorde typ 5-6 själva. City kommer göra 7 på dem. Håland kommer vilja slå rekord all time. Du vet, mest mål i en samma match. Jag lovar, han hackar på Palmer nu. Det kommer hända. Han bara, jag ska 4 på en kvart. Ja, nej, men alltså, han det är spik så. Det kan hända, jag lovar er. Ja, de är så usla, det är sjukt. Ja, nej, men så 2.40 över 3. Men det är ändå, det är kul. Förra gången tyckte jag det var kul, för man satt bara, vart en plingade, jag blev glad. Jag bara, okej, mål. Yes. Men vi fick den där, vi fick ändå, det. Vi trodde det skulle bli 0-0 i Juventus. De hasslade oss lite där i början och gjorde ändå typ 3 eller 4 mål. Så shoutout till Motta igen. Men det är fina matcher. Du har Barca Young Boys. Jag tänkte säga det, vi slängde in City med Barca Young Boys. Han roterar alltså. Hansi Flick, här måste jag bara ge en känga, för att vi har ändå hyllat dem mycket. Men man märker att han inte har 100% i koll på La Liga. När han åker till Osasuna borta, det är en av de svåra, det är en av de svåra bortamatcherna. Det här är Brentford. Det är bakterielag, jättebra ord. Då väljer han att rotera. Och förlora matchen med 4-2. Men det betyder att det här Young Boys kommer få åka på den. De kommer få åka på den. Men vet du vad jag vill säga om det där? Vet du vad jag vill säga om det där? Vad är det för lag? Varför heter de Young Boys? Det är faktiskt ett av de mest märkliga, det är jättekonstigt, lagnamnen. Av alla lagnamn där ute. Jag har aldrig reagerat. Jo, men av alla lagnamn där ute så kan du aldrig ha sett ett sjukare namn än Young Boys. Jo. Med tanke på alla härvor som går runt nu också. Liksom. Låt mig tänka efter. Men Young Boys, men vet du vad jag vill säga? Det är märkligt. Du märkte mig. Jag fick lite... Du gav mig någonting där när du pratade om Barcelona. Vet du vad det är? Nej. Att de har blivit så jävla hyllade. Nu på senaste tiden har de vinner 7-0 mot Valladolid och det är Jamal och det är lalala. Sanningen är, Real Madrid har inte förlorat en match i år. Nej. Real Madrid har inte förlorat en match i år. Och de har mött Mallorca på bortaplan, Sociedad på bortaplan och Atletico Madrid på bortaplan. De har haft mycket tuffare schema än Barcelona. Och Barcelona har förlorat 2 matcher. Men Barca har så mycket skador också. Det måste man också säga. Men bara kolla vilka skador de har. Det är helt otroligt. Från den matchen då, Osasuna Barcelona, så kan vi komma in på nästa segment. För att det finns ju en Zaragoza, han heter så, i Osasuna, som gör sånt jävla snyggt mål i den här matchen. Han kommer fri och drar futsal. Han drar liksom futsal sulan och förbi målvakten. Vet du vad det är? Han har aldrig på futsal när han spelar futsal-grejer. Det är jävligt snyggt mål. Så jag tänkte då, det finns mål och det finns mål. Alla mål är lika viktiga, men det finns mål som ger en ett litet extra rus. Som man gillar lite extra. Så jag har ju bett er att ta fram era typ av favoritmål. Som gör det där lilla extra med er. Och jag tänkte börja, vi kan väl börja med vilket typ av mål som du går igång på extra. Alltså, det jag kommer att tänka på ganska snabbt, det är Lewandowskis mål mot Real Madrid. Vet du vilket jag menar? Det, vad är det för typ av mål? Så han får bollen. Det här är när de vinner med 4-1 och de slår ut er. Jag vill bara påminna. Ni åker ut. Huvudet för det. Ja. Han får bollen alltså av en slump i straffområdet. Står helt stilla. Där är liksom, jag tror att det är Ramos som är framför honom. Han tar emot den. Och så bara, alltså det är inget läge. Så bara sular han den bakåt. Bara bombar den i krysset. Skapar ytan för sig själv. När anfallare
Det behöver inte vara anfallarna. Yttrar kan skapa yta för sig själv när det inte finns ytor. Mm. Och få till ett världsklassavslut. Jag går igång på det där. Sedan han pratade om sig själv i helgen. Det var det han ville komma fram till. Nej, nej. Mitt, så, mitt mål... Nej, nej, mitt mål var inte, jag skapade inte yta. Ja, för vad du säger, men det är det du går igång på? Du går alltid igång på forwards speciella. Nej, men när de, gör, när de skapar yta för sig själv, det, kolla på det, kolla på det. Det där, bakåt och så bam! Bakåt och bam! Ute, Real ute. Förstår du? Real Madrid åkte ut. Det är ett snyggt mål. Madrid. Men är det målet du går igång på mest? Men det är såna mål. Det är såna mål. Alltså, så här, jag går inte igång på att en kille med fel fot från 50 meter skjuter volley i krysset. Han kommer aldrig göra det igen. Men det här kommer vi kunna se igen. Det här, Lewandowski kommer göra det här igen. Jag går inte igång på såna mål, förstår du? Jag fattar. Du vill visa din banålder, så det du vill visa. Sean, vad du för... Jo, men det är det du gör. För du är så här, nej, jag visade bara att du åkte ut. Vad du för motargument? Jag har ett motargument, för fotboll är för alla, eller hur? Och det här, det såg vi i fotboll på Kant Challenge. Axel, han slog till med ett volleyskott. Bam! Och det här, fotboll är för alla. Han sa så här, ja, men man kan skjuta från 50 meter volley. Mm. Och det gör man inte igen. Men det finns någonting, du vet, när man träffar en på volley. Och det här kan alla intyga, oavsett om du spelar Korpen, Division 7, eller Rågsved, eller Champions League. Alltså, när du träffar bollen, du vet, det kommer bli mål. För mig... är det här det vackraste målet jag har sett i volleyform. För att, det är bara kolla, du vet. Ni vet det här. Nej, kolla det här hur är, den bara... Ja, det här är, man det vet behagligt. Än idag inte om den touchar marken eller inte. Och det, alltså... Den touchar. Nej, den touchar inte. Utan det är sån spin så att den går liksom... Men, den får lite överträff och går uppåt. Jag har hört er. Jag har hört era shouts. Otroligt. Men ska vi... Jättebra. Jag säger bara, han signerade tavlan. Men får jag säga en sak med ditt mål? Det som det här typen av målet gör med mig, det är ju mer att när jag ser det här målet, då blir så här, min reaktion blir så här, oh, wow, vilket mål. Det blir den här, wow, vilket mål. Så det blir ett mål, det blir lite extas. Du blir så här, wow, shit, vilken volley. Du vet, det blir så där. Mm. Men för mig... Och jag har bytt och sådär fram och tillbaka. Men jag har landat i att de målen som gör mest med mig, som ger mig det här det absolut största ruset, är omställningsmål. Där man liksom man vinner boll, antingen vinner man boll på egen plan halva, eller så är det liksom en hörna som nickas bort och så sätts den ut på en kant. Och för du blir så här, du går upp så här. Sen du följer med. Till exempel, vi säger Salah, Firmino, man, du följer med hela vägen, snett in och bakom, bam, alltså du lever så länge med målet att du hinner bygga upp ett typ av rus innan bollen touchar nätet. Förstår ni vad jag menar? Med volleyn, du hinner inte reagera, eller en hörna som nickas in, du hinner liksom inte, det blir mål. Har du inte mer allt sker på. Du måste kolla på målet. Men får jag säga en sak? Det var min uppgift. Men jag förstod inte att vi skulle ta ut ett sånt mål. Jag tror inte ens att jag har tagit ut ett mål. Vi tar Real Madrid-målet. Allt sker på en touch. Med omställningsmålen som verkligen... Alltså, det gör någonting med mig. Och det kanske är... Alltså, Liverpool gör ju mycket sånt. Mm. Men jag lever mer för dem än... För att jag vet den där halvvolley. Men du vet, den reaktionen blir så här, wow. Så ni typ Tottenhams mål mot United i veckan. Mm. De skarvnickar, nickar. Du hinner typ inte reagera på... Mm. Här hinner du bygga så här. Och du vet, det är också typ en sjuk känsla om de missar. För det blir bara... Du är extas. Ja, det vill jag köpa. Så det är, men fan, jag vet inte, folk där ute kanske har andra mål, men det går jag igång på som fan. Mm. Jag tänkte att vi skulle avsluta, grabbar, med ett litet nyhetssvep. Det har varit en del märkbara och otroliga saker som har skett där ute. Så jag tänkte att vi bara skulle gå igenom några videos som ni får reagera på. För jag vet inte om ni har sett det. Men vi ska börja i vårt grannland Norge med en domare i matchen mellan Odd och heter hon KFUM. Jag vet inte vad de heter, men det är förkortningen i Oslo. I den 40:e minuten kommer KFUM då i en kontring och skapar den här situationen där domaren ska blåsa straff. Men det är någonting som sker. Jag vet inte om han, skosnörerna är inte på. Kolla här. Han halkar. Grupp. Kolla, han halkar. Gör det så bra. Kolla. Tjup, tapp, och så går det nu. Kolla, han säljer sig på ett knä. Ja, kolla, han säljer sig på ett knä. Kolla. Men man hör inte klippet. Vet du vad som är så sjukt med det här klippet? Vadå? Det är att visselpipa
Det heter flöjt typ på norska. Han bara, så man hör kommentatorn bara, han sätter flöjten i munnen då. Han sväljer flöjten. Det gör allt så mycket bättre. I munnen. Han sväljer flöjten. Det är så sjukt, för jag är kompisar som spelar i Norge. Jag sitter och kollar på det. De kollar i bollen för ballen också. Det går inte att ta det seriöst. Han skjuter ballen. Nej, men det här är så bra. Jag har inte sett en snyggare räddning. Nej, shoutout till den domaren. Men vi tar oss vidare. Vi tar oss hela vägen till Hongkong. För det här är någonting jag tror Sean kommer gå igång på som mittback. Inte på själva Hongkong då. Bara för att du ser ut som King Kong. Jag ska bara. I den 11:e omgången av Hongkongs Premier League och matchen mellan, här står det, Southern District, på tal om konstiga namn då, Young Boys, och Eastern AA, så stod japanen Kota Kawase för den sjuka räddningen. Och det är det här jag menar med, jag tror du har varit gammal mittback, så tror jag att du kommer gå igång på den här rensningen på mållinjen. För det här måste vara lite som, det här måste ju vara, för mittback måste det här vara som ett mål. Oh my god. Alltså kolla hur högt. Den här är 10 av 10. Kolla hur högt. Alltså kolla hur högt upp alla. Han borde vinna Puskas för den här. Kolla på den där. Det är sjukt. Och du vet hur mycket jag älskar att rädda boll på mållinjen och rädda blocka skott. Det här är 10 av 10. Men du går igång mer på det här än att du skulle göra ett nickmål, eller hur? Jag går igång mer på det här än alla de här tre målen vi snackar om. Nej. Va? Det här är världsklass. Det här är bättre än de målen vi snackar om. Faktiskt. Det här är otroligt. Det här var... Ja. Och min fråga är, hur fan hittar du... Chans lista nästa vecka. Bästa skottblocken. Vad man går igång på. Ska jag? Nej, då får Lora vi tittare. Jag kommer ha några på min sida. Är det någon där ute som vill att jag gör en sån lista? Jag sitter på en hel del bra. Alltså, ni pratade ju innan vi började programmet om Marvel och hittade dit. Har ni sett Messis nya målgester? Jag såg den. Som han gör endast för sin unge som dör för typ de här Marvel-grejerna. Det fanns någon jävla bild på nu här. Jag har aldrig sett en Marvel-film, så jag vet inte. Men vad är det här då? Iron Man, va? Det är Iron Man när han flyger upp. Då exactly. Drar han upp den här. Och kolla där. Upp. Han gör något annat också. Det är Wakanda. Det är Wakanda. Alltså, jag tänker så här. Det är Thor, det är när han får sin hammare. Jag kan de här. Han gör dem här mot sin son, eller? Jag vet, och det är som är så nice. Det är coolt. Spider-Man. Alltså, jag sa ju Thor. Men jag tänker så här, vet Messis son att hans pappa är Superman? Har någon berättat det för honom, tänker jag? Jag tror inte. Alltså, han är ju Superman. Det är så jävla gulligt. Det är så gulligt. Det är gulligt, det, det är jättenice. Alltså, hans son blir säkert skitglad. Fast han inte brukar hälsa på Suarez. Har ni sett den där? Han vill inte hälsa på Suarez. Har ni sett det på läktaren? Messi och Suarez är på läktaren. Hans son kommer. Han bara kollar på Saris och går. Och Messi bara, vad gör du? Han bara, gå hälsa på Ammo. Men det här är också. Det är gulligt. Jag tror att Messi, det är goat, kolla på Marvel. Men du kan inte kolla på Marvel. Men jag kanske ska börja göra det. Du sa alltså innan programmet, du kollar inte på Harry Potter, du kollar inte på Marvel, du kollar inte på Sagan och Ringen. Förstår du många filmer jag kollar på? Men in Black kollar han på. Nej, den har jag inte heller sett. Vad kollar du på då? Vet inte, jag kollar inte mycket. Fotboll. That's it. Men på tal om Marvel då. Är det Hulk det? Är Hulk Marvel? Hulk. Ni vet fotbollsspelaren Hulk? Visst, tror ni att han lever eller inte lever? Han lever. Han har fått skottet. Har du sett hans mål från helgen? Nej, jag har sett det. Man, då, Namia. Är det något han alltid har haft Hulk? Det är den där vänster dojan. Vänstertassen eller? Men ni måste kolla här. För att han är så köttig. Han köttar så mycket i gymmet. Så det är verkligen en köttbulle som ska ta den här frisparken. Kolla hans dojan. Han är så bitig. Men det är nice. Fast det här är off-brand honom. Det här är mer precision. Jag förväntar mig. Kolla på honom. Alltså, är han ut som en buffalo? Han är djur. Buffalo? Nej, men det här är lite off-brand honom. Att han går på känsla på det här sättet. Men kolla när han står. Det är ändå bra kraft i den här. Jag tror han ställer målvakten också. Att han inte går på kraft i målvakten så här. Ja, det här är... Men min fråga är, alltså du vet... Först var vi i Hongkong. Och vart är han nu? I Brasilien? Han är i Brasilien, ja. Du har ögon överallt, eller? Jag hittar klipp lite överallt. Men... Eftersom att vi håller på med våra challengers så kommer jag utmana er här och nu. Så jag har ett klipp på en supporter. Han vinner... Vart cirka... är det? Det här Sparta är... Prag, säger jag på Sparta Prag, exakt. Halvtidstävling.
Han vinner ungefär 400 000 kronor på det här. Kolla vad han gör. Det här är från halvplan. Vad ska han träffa för något? Träffa nästan mållinjen som är... Det, nej, nej. Det är ett, det är ett hål där. Det är ett hål där i mitten. Uff. Alltså, det här är svårt. Det här tror vann han en halv mille? Han vann ungefär 400 000 på det här. Och alltså supportrarna, nu har det inget ljud här, men supportrarna firar ju som att det vore mål. Han själv är ju chock. Maskotten firar och han själv är ju chockad. Han vinner ändå 400 lax här. Det här är sjukt. Så min challenge till er, boys. Jag kommer ge er att ni får... Hur mycket cash får vi? Nej, ingen cash. Då är det inget roligt. Ni kommer få... Okej, berätta. 10 försök var. 10 försök var. Mm. Gör ni det? Så får ni paja med ansiktet. Med paj. Alltså, men ska du göra det på oss om vi inte lyckas, eller? Jag får 4 försök. Löser jag det, då får jag paja er i ansiktet. Plus att ni ska äta vitlöksklyfta. I 30 sekunder. Ja, lätt här. Nej. Lätt. Har vi det eller inte? Jag kommer inte lösa det. Kommer han sen komma fram till målet? Ja, lätt. Men, lätt. Här. Kör. Okay. Då kör vi på det. Ja. Nästa challenge. Nej, då säger jag att det här ska vara inspelat innan nästa måndag. Du får lösa tid och plats och målet. Och ta dina bollar också. Jag kan slå med, jag kan slå fem i vänster. 10 försök var. Ja, 10 försök var. Men skojar. Och du får 4. Den här snubben kan göra det. Jag såg exakt hur han sköt nu. Jag kommer skruva exakt på samma sätt. Men det här är gräs. Han kommer ta oss i någon fattig plastgräsplan, du vet. Vi vill ha riktigt gräs. Ja. Vi kör. Okay. Men jag tänkte, vi avslutar. Du får dela ut dina stjärnor till veckans svenskar. Jag vet att det är några där som har gjort mål. Så dela ut de där stjärnorna. Och sen så säger vi tack och adjö för den här måndagen. Och vi har, den är gul. Är du mål i Porto, eller om man vill kalla det för mål? Men han är ändå där, jag ska inte säga. Han är där. Han gör mål mot Bodø Glimt i Europa. Gjorde han det? Han gör mål mot Bodø Glimt. Han fick några minuter, han gör mål och han fick det resulterade i att han fick hoppa in redan i halvtid, ställning 0-0, och så gör de 4 i andra halvlek, varav han gör ett mål. Bayern hade behövt han på Friends. Han Bayern hade det, behövt honom. Han är i alla fall igång. Kul. Sen har vi Patrik Wålemark. Han har varit lite han har inte varit någon startspelare, Wålemark. Nej, han har haft han är ju utlånad från Feyenoord till Lech Poznan. Okej. Okay, ja. Och han har lite haft svårt att få igång det. Mm. Men i den här matchen mot Corona Kielce så gör han ett Corona. Och du ska banta Young Boys. Ja. De heter som den värsta sjukdomen världen någonsin har sett. Han gör ett hattrick. Ja. Hatten av. Men sen så vill jag ändå lägga en... Han är kung, det är en kung. Han är Tottenhams bästa spelare. Otrolig spelare. Han är så jävla bra. Ja. Och så får han visa det på den här scenen. Han har redan gjort det, jag vet. Men det är bara som fröjd att se honom. Han sänker United. Och därför får han... Får jag bara lägga till innan vi avslutar? Såg ni när Ugarte tacklade honom? Alltså, man bara läser läpparna. Alltså, det är så kul att läsa. Nej, men det skulle vad läste du? Vad läste du? Nej, det kan man inte säga. Jag vet inte om jag kan se det här. Men man skulle lätt kunna göra ett 8-minuters klipp på kulan när han bara svär på svenska. Alltså, den är Juventus under corona typ, när det inte är någon publik. Och man hör den. Alltså, den är så barnförbjuden. Men fan, tack för idag. Jävligt trevligt har jag haft. Ja, vi hälsar nu också. Ja, det kan vi göra. Det är fint. Men det känns som att du ändå varit hyfsat vänner och överens idag, eller? Ja, faktiskt. Kyss nästa måndag. Det gör vi, ha det bra. Ciao. Ciao.